take all of the day. If you wanna join, say hey. I've got a game to play. Hej alla fiskelinjer, idag är det tisdag den 10 maj och jag var på väg hem från jobbet för att klippa veckans vlogg. Då ringde min mycket gode vän Fredrik Aremyr och frågade om jag ville följa med honom och köra lite abborre på Sävelången. Han skulle precis lägga i båten och jag kan ju inte säga nej till fiske. Så jag hade tur, jag hade min fiskejacka och ett par fiskebyxor i bilen och jag hade ett Veracity med en MG Extreme och 012 Whiplash på i bilen också. Så det var bara att ringa hem och säga att älskling, jag kommer inte hem just nu. Jag är tvungen att träffa Aremyr, han behöver hjälp med något. Ibland så måste man handskas vårdslöst med sanningen. Och idag är en sån dag. Det kliar i fingrarna och abborren väntar. Vad ska man göra? Så jag allihopa. Jag har köpt drickar till Aremyr. Jag passade även på att köpa en kick till mig. Det är de där gamla lakritsgodisarna som man kunde köpa när man var liten. Så jag har ingenting till Anton Tvetkoff för att jag har käkat godis idag, för då blir han svinar. Men nu närmar jag mig, jag svänger av här vid Tollered i Lilla Näs och är snart framme vid Aremyrs båt. Hoppas han blir glad och ser mig, jag har köpt en kick till honom också. Aremyr! Hej! Min enda vän i vapenskåpet, Aremyr. God dag. Hur står det till? Det går jättebra. Har du saknat mig? Jättemycket. Vad härligt. Du är i nacken. Tack så mycket. Det är så när man är ute och fiskar. Det är tecken på ett bra fiskepass. Ska vi åka ut? Yes. Har du lärt dig något nytt idag, Aremyr? Ja. Vad har du lärt dig då? En man på ljuset. Det var en tunnel precis, så det är för svart. Det var en tunnel. Berätta hur man får på ljuset på ett Lorentz ekolod utan att veta var ljuset sitter någonstans. Man trycker flera gånger på powerknappen. Yes, det hörde ni. Flera gånger på powerknappen så kan ni alltså höja och sänka ljuset. Vad står på agendan idag, sa du? Abborre, gädda. Abborre och gädda. Aremyr! Jag har köpt en godis till dig! Tack så mycket! Varsågod! Då var det flötestrålning som stod på agendan och vad är det vi ska använda för någonting idag, Aremyr? Nors. Nors, säger du. Jag hade faktiskt tänkt att rigga ett av mina egna spön. Jag har ju bara ett spön med mig, jag säger. Inte så att jag har emot dina Rovex-spön, för de har jag kört väldigt mycket. Rovex Hurricane, riktigt bra spö som jag och grabbahalvan har kört mycket på just flötestrålning. Men jag vill faktiskt använda mitt Veracity till det här idag. Får jag göra det? Det är helt okej. Okay. Det är helt okej. Okay. Då gör jag det. Då tar jag och riggar lite grann här. Ett enkelt norsktackel, betesstopp med en liten bid på, gör att den inte slår så himla mycket. Sen så har vi ett flöte ner till ett glidsänke. Så har vi en gummipärla som stannar mot min grinneknut. Aremyr, du gör inte grinneknut, du gör ju två öglor. Yes, en ögla. En ögla. Och så har vi en tafs som går ner till en Gamakatsu Carp A1, är det va? Yes, 1-0. A1-0. Sätter vi på en liten nosh här och så ser vi vad som händer. Jag ska faktiskt passa på att leka lite grann här också. Jag tar vanlig leader, fluoro. Slänger på ett glidtackel, 5 grams. Sen slänger jag på en stopper och så på med en krok, ner med en liten nosh och så kör vi lite handhållet också. Det är lite kul. Run that dog! Det är lite grann sån här teknik jag provade i Miami när jag fiskade med Captain Jeff där faktiskt. Det var riktigt, riktigt, riktigt kul. Fast då hade jag spö och vi fiskade tarpen. Lite annorlunda. Det är lite kul att köra handhållet, Aremyr. Men du hoppas nästan på att du kommer på en gädda, va? En mås. Jag hoppas inte på mås. En handlinad liten borre som tog på en liten nosch.
Det är riktigt kul. Eller vad säger du? Jättekul. Jag tycker det är kul. Det står ett till handhållet och ett till inte handhållet. Inte handhållet, jag vinner ju faktiskt i storlek fortfarande. Men handhållet vinner faktiskt i rolighet. Hej, vad fin du är. Då ska vi se. Var är vi? Handhållet 2. Då är det handhållet 2. Och den sitter fast också. Nej. Ja. Ah, då tappar jag den. Jag tappar den. Jag tycker jag räknar ändå, för jag håller ju i tafsen. Har du mer? Ja. Jag håller ju i tafsen. Handhållet 2. Inte handhållet 1. Har vi en till här på Veracityn. Då är det alltså 2 till handhållet och 2 till inte handhållet. Nej, det vet du vad. Det är faktiskt en och en halv till Veracity och en och 2 till handhållet. Plopp. Då har vi hugg. Handhållet. The manly way to fish. Till handhållet. Vad säger man? Det är inte så mycket att bråka om, eller? Handhållet. The manly way to fish. Kanske vi ska kalla dagens vlogg. The manly way to fish. Ja, då släpper vi tillbaka den. Bye bye. Solen går snabbt ner nu och jag ljuger väl om jag säger att vi är trötta i armarna, eller? Ja. Det har inte varit jättemycket fisk. Men det har varit jättekul. Ja, alltid kul. Fiska. Kan vi inte göra lite sightseeing på din båt här? Jag vet inte. Du tar aldrig med folk på din båt, va? Nej. Det är bara jag som får åka med. Oh ja. Jag ljuger aldrig. Vad är det för båt du har? Jag har en Buster X. Buster X. 2011 årsmodell. Ja, med en E-Tech. 75. E-Tech 75, ja. Så att, det är riktigt kul ekipage. Hur snabbt går den? Med Robbo 32, utan Robbo 33. Min går i 34. Jag kör ifrån dig. Ja. Det vet du, va? Jag kör över dig. Vad har du mer för något kul då? Du har ju byggt ett jäkligt coolt kasttäck, kan inte du veta om det? Det var det jag saknade med den här båten. Det var ett ordentligt kasttäck. Man stod på boxarna som fanns här förut. Och de var inte riktigt gjorda för att stå på. Det var sittboxar. Alltså inte lämpliga att stå på. Och istället för att följa med mängden och gå på USA-båtar så fortsatte jag med min lilla finska båt och byggde ett kasttäck i aluminium. Som byggde moduler och för att få det jag ville ha. Stuvfack, ett fack att hänga beten, en betesump, spöfack och ett nytt batterifack. Varför står du bara peka på det? Kan du inte gå bort och visa istället? Vi går hit då. Då börjar vi på sidorna. Det här har du byggt själv? Yes. Vad duktig du är. Ibland så. Du har dina dagar, nu kommer snart ett tåg också. Ja, nu passar vi på att prata fort. Ja. Sidfack för beteslådor. Mugghållare. Det ingår bara en mugghållare på en Buster så att jag satt i 2. Sen har vi sidfack. Ah, kolla! Shit, vad gött! På båda sidor. Där var det tomt. Tomt? Ja, Robbo skulle ha med sig en stor kamera, men han hade med sig en liten. Sen har vi ett stuvfack. För normalt sett beteslådor. Sen kommer det roliga. Tåget. Och den här lådan. Ja, beteslådan. Det där har du gjort snyggt. Det har jag inte sett hos någon annan faktiskt. Nej. Och här hänger det allt från. Vad är det för något? Där har du en Stroh
Rat. Ja, ah, det var den du visade på mässan. Här kommer tåget, Aremyr! Det var tur att det inte var så långt i alla fall. Ja, det kommer inte åt andra hållet också. Helt sjukt. Men det var ju den här du visade mig på mässan, eller? Yes. Vad heter den? BBC Rat, eller vad heter den? Yes. Finns i tre storlekar. Tre storlekar? Och massa roliga färger. Den här var ju riktigt nice. På landet har vi faktiskt haft en liten... råttinvasion vid en vassö. Kan inte jag få låna ett sånt här till dig? Jo, självklart. Det har varit skitroligt att testa. Lite wakebait och swimbait är ett och samma. Wakebait och swimbait är ett och samma. Detta är ju faktiskt också... det här måste vara en av de första. Ja, jag har inte sett något liknande. I Sverige i alla fall. I USA har man ju sett lite sånt här. Bill Seamantle som har utvecklat det för Spro i USA. Ser du har mer ansikte än den här, för ja, den lägger hellre fokus på dig än på denna. Det är skönt det. Du är ingen råtta. Nej. Du är en aremyrare. Vad fin det var, jag lånar jättegärna den till dig. Yes. Var kan man hitta de här då? Vigler säljer de till Sverige, så Södersport vi ska ha dem. Yes. Jag tror, ja, Allingsåsbutiken har dem. Det finns nog en många sportfiskbutiker i Sverige just nu. Så låter det sig inte en mus, så låter en mus. Miau. Fel. Hur låter den då? Fan, så låter det mus. Ja. Exakt så. Men här lånar jag ett gärna till dig. Du, jag tror inte vi får så jävla mycket mer fisk idag, eller? Nej. Du har varit jätteduktig med din båt. Det har varit en skitrolig dag. För er som inte följer Aremyr, ni hittar hans Instagram-adress precis nedanför oss här. Och se till att följa honom, Wiggler Underline AB. Yes, eller Fredrik Underline AB. Eller nej, Fredrik Underline Aremyr. Han är inte klok i huvudet. Underline. Kan vi ta det från början? Och du ska ju upp till Boren också. Yes. Och försvara min andra plats i alla fall på individuella tävling. Och min sjätte plats på lag som jag hade senast. Vad bra du. Lycka till. Tack. Tack så mycket alla fiskeninjor för att ni följer Robos tackelsnack på Facebook som ni ser här nere, på Instagram som ni ser där. Det är en stor ära att ni tittar på just mig. Jag har ingen aning om hur länge texten rullar här vid sidan, så jag får väl bara stå och se dum ut ett tag. I've got a game to play.